Sådär. Då ska jag skriva hur mycket sparkapital man har då efter ett visst antal månader. Sparkapitalet är S. Så då skriver jag då S här är lika med och det man har från början då som var 2000 adderat med då 250 som man sparar varje månad. Så då ska jag multiplicera det med X. här. Så där har jag formeln för hur mycket sparkapital man har då efter X månader.